Hej och välkomna till ännu en vlogg. Igår så fick vi en liten knäpp, så att jag gick in och googlade, så att idag ska vi hoppa köra bodyflight. Och här har vi fått massa direktiv av Melina. Så nu är vi säkra hemma. Så nu ska vi in och köra lite säkerhets... Så får det genomgång, så lär sig tecken. Ja. Lite genomgång helt enkelt. Så nu får ni hänga med på det. Så det här blir en riktig hoppspark på en lördag morgon. Yes, söndag morgon. Söndag morgon också. Det är söndag. Ja, det står ju att jag inte har kommit på dagarna. Grymt, tack så hemskt mycket. Ja. Du har ju hoppat fallskärm förut, eller? Ja. Och jag har hoppat två gånger. Det här är ju lite den känslan man liksom faller i luften. Mm. Så det ska bli riktigt kul. Det är skitkul. Det enda som inte är lika, det är det osrealistiska när man hoppar utifrån planet. Ja, den missar man. Man sitter där på kanten och alla månader bara, ska vi köra då? Ja, vi kör! Men jag såg att det var en liten trapp där inne. Vi kan fråga om Malin hoppar ner på trappen. Ja, hur får feeling. Så nu är det närmast genomgång för lite teknik och sånt att tänka på förmodligen. Och sen är det dags. I sommar, då ska vi hoppa fallskärm igen. Ja, det ska vi absolut göra. Nu måste vi fixa GoPro eller någonting så vi får med er i luften. Ja, det vore så himla häftigt. Ja, så vi kommer tillbaka när vi har slängt av kläder och genomgångar och allting klart så. Nu håller vi på att plocka ut våra outfits här, så nu ska vi dra på oss de här rackarna. Och här har vi Mackan, det är Mackan som ska flyga med oss idag. Då har vi. Riktigt, riktigt roligt. Okej,
Okej, om ni tänker på frisyren, då är det här ingen sport för er. Men det är så roligt. Kolla på Malin när hon ser ut i trynet. Glashunden är kvar. Mackan. Grym du är. Det var riktigt roligt. Ah, nu är han generös, han bara ljuger. Men han är trevlig. Kom hit och flyg, har ni kanske tur att flyga med Mackan. Du, vi hade blivit lovat att han skulle vara roligt. Ja. Det var ju skitkul. Hur fattar? Ja, jag tycker definitivt att ni ska ta er hit och hälsa på, för ni har den här supersköna bruden här också som tar emot er och välkomnar er. Och peppar er! Ja! Så att, ja, det finns ingenting att vänta på. Men det enda man får lida med, det är den här glasögonlandan. Men det får man leva med, det var kul. Så nu vet vi inte hur du ska toppa dagen, så vi funderar på om vi ska åka hem och sova. Ja, åka hem och sova och så boka en parkasopp i sommar sen. Men vi hoppas så. Ja, vi får ta parkerna igen då. Ja, men det ska jag. Jag ska göra det. Ja, men gör det. Ja, kom och gör det. Ja, jag ska göra det. Annat. Så vi ses igen. Ja, det gör vi definitivt. Absolut. Tack så hemskt mycket allihopa. Hej då. Du, vilken dag. Vi har snabbt varit på Ikea snabbt också. Direkt när man kom till Ikea så kände man batterierna bara gick i botten. För att det liksom, man börjar dagen helt underbart med det där. Man ser fortfarande ränderna, tror jag. Ja. Ja, gud vad de syns. Jag tog in så här på Ikea. Ja, mina lyssnar, du har fel lite smink. Ja, jag är inte så mycket smink, ja. Alltså än en gång, ni måste, det var jättemånga som var där som hade fått det här julklapp, present. En bra grej kan faktiskt, om ni är två personer som åker dit så kostar det blir lite rabatt om man är två personer. Ja. Lite billigare, så kan man boka på nätet också, ja, eller bara boka när man kommer dit. Det är bara kolla tider på nätet. Vi lägger länk i beskrivningen så ni hittar dit och ni hittar all information. Och det skulle även vara typ någon sorts tävling där. Jag vet inte, SM eller... Ja, de tävlar i SM i det här och världscup. Det kan faktiskt vara coolt att åka dit och kolla på. Ja. Så att, kolla på hemsidan, för den informationen hittar ni säkerligen där. Och som sagt var... är man rädd för att hoppa fallskärm, tanken av att hoppa ut från ett flygplan, då måste jag säga att det här är det absolut bästa valet ni kan göra, eftersom jag och Malin har hoppat, så det måste, eller hur? Ja, det var hur roligt som helst. Ja. Så jag vill bara, jo, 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 jo. Vi har gått omkring så här hela dagen, så var det så jobbigt glad människa. Ja. Jag låter in hela tiden. Tusen tack till alla som kollar. Ni vet vad som gäller. Gillar ni klippet? Thumbs up. Tummen upp. Subscribe.